Ja, det är ju dags att lägga året till handlingarna och Svenska kyrkan har ju som vanligt varit en stor källa till underhållning. Bland annat nu så har man kallat Jesus för hen, vilket självklart väcker enorma reaktioner. Och i försvaret så har man å ena sidan sagt att ja men det här är ju betydelselöst. Å andra sidan har man sagt att ja men det här var ju en teologisk påbjuden förändring som man gjorde och alla som inte förstår det de är okunniga. För nog är man okunnig om man inte håller med Svenska kyrkan. Det tycker jag man kan få höra ifrån Svenska kyrkan själv så fort man ställer frågor. Klappar på huvudet om att ja men du förstår inte det här för du kan inte tillräckligt mycket teologi. Och sen så har vi ju Aftonbladet har ju naturligtvis varit en stor grej det här året och dels för att de har lyckats samla så pass många sexualförbrytare på ett och samma ställe. Och dels också i kölvattnet för det här så har de lämnat principen med att en ansvarig utgivare ska stå bakom skribenternas texter, så är det så att man inte idkar självcensur så riskerar man att bli uppsagd. Sen har jag fått lära mig att Soran Ismail har en intensiv skara försvarare. Han hade i en podd lite skämtsamt sagt att gymnastik i skolan ska förbjudas eftersom det är helt sjukt att barn ska behöva vara nakna inför varandra. På skämt, men visst han hade en poäng. Jag problematiserade påståendet vilket genererade enormt arga kommentarer. Så Soran Ismails fanskara får man ju säga att det är en beundransvärd krets. Och sen så hade vi frågan om durkslag på huvudet. Enligt Transportstyrelsen så är det upp till tjänstemannen som hanterar ärendet om det är okej eller inte. Reglerna säger att man inte ska ha huvudbonad på, men om man till exempel är muslim och vill ha huvudduk så är det okej eftersom det är av religiösa skäl. Men de allra flesta muslimer de har huvudduk på sig av fri vilja, medan pastafarianer de måste ha ett durkslag på offentliga handlingar. Vi kanske skulle ta hand om den här frågan inte så mycket för pastafarianernas skull själva, utan för att när vi väl har en utsatt religiös minoritet så är det bra om vi har ett system som inte diskriminerar dem oavsett vad tjänstemannen på Transportstyrelsen tycker om saken. Och så började naturligtvis året med att vi rensade upp på biblioteken så att böckerna som är kvar har rätt värdegrund. Det var ett bibliotek på Ekerö som hade rensat ut en bok som på något sätt ifrågasatte politiken i Sverige, vilket naturligtvis då är fel värdegrund. Och i samband med det här så har vi också fått lära oss att tyst på biblioteken är rasism. Jag vill önska mina lyssnare och läsare ett gott nytt år och vi hörs nästa år. Hej då!